sådär, eller vad? Ja, men när det är ljus, då är det ju inte ljus. Varje gång är man kanske en dusch och det är en dusch. Ja, så det är skönt. Ja. Ja. Ja, det är så att det är ljus. Och så blir det ju inte fel. Ja, det är den där.